Definitionsmässigt inte. Sen så kan man ju, man kanske inte ska använda det begreppet för frukt och grönt, tror jag. För det är bra om man håller sig till de definitionerna som man har. Så. Däremot så kan man ju se att det är väldigt väsentliga komponenter i en hälsosam kost. Och utan dem så har man inte en hälsosam kost helt enkelt. Svenska konsumenter idag är ju väldigt mottagliga för information. Det som man skulle kunna önska, det var ju att medier kanske vore lite mindre sensationslysta och lite mer faktabaserade. För en del av den informationen som kommer ut är inte korrekt eller ofullständig. Och då påverkas ju konsumenter och kan också bli förvirrade kring det. Så att jag tror att svenska konsumenter är väldigt angelägna om att få en bra information, men det är inte alltid det de får det via medierna. Det är lättare att få fel dos, att överdosera om man tar tabletter bara. Det är en sak. Och sen så finns det tusentals olika ämnen i frukt och grönt som man väl kanske känner till en del av dem bara idag. Och då om man ska försöka rent framställa det här så kan man missa. En annan sak är också att som en komponent i kosten, så som när man tar det som just en frukt eller grönsak, så kommer det att vara tillsammans med en mängd olika ämnen. Och om man bara tar ett av de här så kanske man, åstadkommer en obalans istället. Jag skulle tro att det förändras väldigt snabbt. Vi har ju sett tillbaka 2 decennier så har vi ju börjat förstå allt mera just betydelsen av frukt och grönt i kosten. Och ifrån har varit ganska allmänna påståenden så börjar man ju få mer specifika. Men idag är vi fortfarande väldigt ovetande om många saker och det är väldigt mycket som man ska behöva veta mera kring. Och grundläggande förståelse för hur olika saker, hur olika komponenter i kosten samverkar också. Och den diskussionen som har varit, den forskningen som har varit, den har ju ofta varit baserad kanske ett traditionellt sätt att man tar ett ämne i taget och så undersöker man det. Kanske är det så att vi måste se mer på samverkan av olika ämnen idag. Och man vet ju att ofta i ett ämne plus ett ämne kan bli 3 effekter så att säga. Och just den här synergieffekten då är ju väldigt intressant att kunna fortsätta med i framtiden. Alla är väl påverkbara av det som man träffar på i omgivningen. Jag har nog ändrat min intag av frukt, framförallt att jag äter mera det, för det är ju väldigt lättillgängligt. Sen har vi kanske alltid ätit mycket grönsaker i min familj. Jag skulle gärna se att man genom olika typer av frukt och matprodukter att man kunde ersätta en del läkemedelsanvändning med riktade produkter för specifika sjukdomstillstånd eller kanske inte ens sjukdomar, utan man har besvär med sin mage, man har besvär med olika funktioner, att man då kan med hjälp av kosten balansera det. Och kanske inte att man behöver ersätta läkemedlet, men att det kan komplettera ett läkemedel.